500 meters rowing. Wood. Jens Hallberg against Markus Tiburzi. Kom igen nu grabbar. Visa lite. Ska bara haft någon på stakmaskinen. Jag filmar. Men ni får sköta det andra själv. Vi har inte tid att kolla på. Okej då grabbar. Klara. Färdiga. Ro! Light row. Come on guys. Åh Jeppe. Kommer snett. Utifrån stolen. Börja om. Tibban sportsmanship. Kör på ändå. Kom igen upp, kom igen upp. Dra, dra, dra. Kom igen. Kom igen till ban. Bit nu. Kom igen nu. Men Jesse. Grym teknik Jesse. Kom igen nu. Lite jobbar. Det var nära målgång nu. Men vinner. Tibban ser ut och klackar efter. Jesse. Boom! Bra Tibban. Mitt jobbar. Snabb. Första känslan. Oj, så första känslan. Tibban fostret till Tiburzi. Fan, den var bra. Den är ganska kul utmaning. Får vi inte ramla av då? Jens Hallberg, snabb kommentar. Bra återhämtning. Jävligt jobbigt. Jävligt jobbigt. Ja, skönt att slå Tibban. Jävligt skönt. Det tycker jag också. Kändisen, Markus Tiburzi. Hur kändes det där? Jobbigt. Hur jobbigt? Tibban, jag fattar inte nu. Är du medveten om att Jesse föll av stolen i början? Såg jag det. Och ditt sportmanship visar sig, du bara körde på. Jag hade inte en chans. Kändes ändå tjockisen.